inslaget presenteras av Aros Måleri och Kids Brand Store. Robin Andersson, seriepremiär, vinst och du gjorde mål i matchen. Hur känns det för egen del om vi börjar där? Ja, men det kändes bra. Jag tyckte vi växte in i det efter det här röda kortet, så tyckte jag att vi använde den energin bra och liksom går ut och tar den matchen. Vinst alltså 8-3, som du är inne på. Det blir rött kort för Henrik Kjellson där, lindrigt matchstraff. Där och då, vad tänkte du? Jag vet inte. Först förstod man inte vad som hände riktigt. Om man börjar i början av matchen så börjar lite trevande. Vänersborg har rätt så mycket boll men skapar inte jättemycket. Vi får en tidig ledning och så här. Men sen så är det någonting som händer. Jag uppfattar inte vad det är för någonting. Och sen så står det klart att Kjellson får rött kort för fel matchnummer i laguppställningen. Så att, men där och då kändes det som att både publiken och vi i laget liksom använder energin till något positivt och liksom verkligen tar över. Vad pratar ni om i halvtid? För det här skedde ganska nära halvtidsvilan. Ja, men det är fortsätta liksom. Vi vet att vi är starka och får vi energi i det vi gör så vet vi om att vi blir oerhört tuffa. Även fast vi är en man mindre. Vad säger du om den här starten på serien? 8-3, många olika målskyttar och du får också göra mål som sagt. Nej, styrkebesked. Vi har ju många som kan göra mål och avgöra matcher. Så att, men det visste vi om och vi är nöjda med 8-3. Manish Joneby, seger i seriepremiären mot Manish Borg. Vad säger du om den här matchen? Framförallt jäkligt skönt att vinna, ta 2 poäng. Premiär, alltid premiär. Men, ja, men så här som det blev allting med utvisning och rött kort och så tycker jag vi är så jäkla bra och starka att vi lyckas vinna med ganska klara siffror och är bättre i stort sett hela matchen gör att det känns jäkligt bra. Som du är inne på, rött kort, ni får spela stora delar av matchen med en man mindre. Hur jobbigt var det i sig? Jag vet inte, vi har en matchplan och sen är många vi är på plan, det följer vi fullt ut ändå. Sen har vi haft en jättebra försäsong, vi har kunnat förbereda oss bra så vi känner oss grymt starka. Rent orkesmässigt var vi aldrig roliga för det. Så jag tycker nästan vi har varit bättre när vi var en man mindre. Och framförallt så höjde vi delaktigheten på fler och liksom vi spelade nästan som bäst med en man mindre. Och framförallt hur vi försvarar oss, det är väl det som gör att nyckeln till att vi kan vinna. Och du gör 2 mål i matchen, skönt känns det för egen del? Jo, men det är klart. Det är alltid kul att göra mål. Så. Det viktiga är väl att vi vinner, men det känns som ganska viktiga mål också. 3-1 där innan paus och sen att vi ändå 4-1 tror jag det var, eller 4-2. Att vi ändå men kunde göra mål med en man mindre och liksom, så tror jag vi växte. Så att det var, på så sätt var det 2 viktiga mål tror jag. Och, nu har vi gjort dem. Jag brukar göra 5 ungefär, så jag har väl 3 kvar då. Jag gör väl dem i SM-finalen då. Tack så jättemycket. Tack.